Örebro Hockey Play presenteras av Tandvårdshuset på Storgatan 8 i Örebro samt restaurang Safore. Ja, Jonas, tillbaka i Bern Arena. Först och främst, varmt välkommen tillbaka till Örebro. Ja, tack så jättemycket. Kul att vara tillbaka. Berätta om beslutet att skriva på för 3 år med Örebro Hockey. Nej, det var relativt enkelt för min del. Jag trivdes bra här senast och jag tycker att laget eller hela klubben är på uppgång i Sverige-hierarkin här i hockeyn. Så tyckte det var ett bra tillfälle för mig att hoppa på och kanske vara med och bygga något stort här. Det blev en kort session här senast. Du kom in och gjorde ett stort avtryck. Har du hållit kontakten med någon i klubben sedan dess? Ja, lite grann. Det är klart jag har följt laget lite mer på håll. Och sen så har vi fört en dialog under hela säsongen om framtiden. Nytt 3-årskontrakt, som sagt. Berätta hur tankarna gick att skriva ett så pass långt kontrakt ändå. Igen, det var relativt enkelt. Jag visste liksom att jag trivdes bra senast och kände att det var satt i rätt läge för mig att skriva på ett lite längre kontrakt här. Förra säsongen i Dynamo Minsk och så en kort session i Klagenfurt där. Berätta hur förra säsongen var. I Dynamo Minsk så var det väl, vi hade tufft. Vi var väl ett av de sämre lagen i ligan och vi lyckades inte få till vårt spel. Men egen del tyckte jag flöt på rätt så bra i början och sen så där på slutet gick det väl lite mindre bra i två veckor eller något sånt. Och i och med det så tog de beslutet att köpa upp mig. Och efter det så fick vi vänta lite och sen så hoppa på Klagenfurt. Det var kul erfarenhet. Jag visste att det var ett topplag i österrikiska ligan och det kändes som att vi hade kunnat gå långt där ifall vi hade kunnat slutföra säsongen. Men så blev det inte. Men jag är glad att jag gick till Klagenfurt i slutet där i alla fall. Planen är, som jag har förstått, att familjen ska flytta hit också. Men vad är dina personliga mål då med tiden här i Örebro? Personliga mål, det är väl att som sagt ta nästa steg i hockeyhierarkin. Kanske komma upp högre upp i serien och slutmålet är såklart att vinna SM-guld här. Speciella tider nu som råder här i världen och även i Sverige såklart. Hur mycket längtar man efter att få spela hockey igen? Det är otroligt mycket, men samtidigt så vet man att det är inte det viktigaste just nu. Det finns viktigare saker för tillfället för oss i samhället. Härligt Jonas, jätteglad att ha dig här och ja, vi siktar och ser fram emot kommande säsong. Ja, tack så jättemycket.